Ja, och, typ idag i alla fall. Men ja, planen är att ha motor och låda i bilen idag. Det är nice. Så att det är planen. Men det var planen i morse också när jag kom hit klockan 9. Och sen dess har planen gått från jag kan inte ens sätta ihop det till jag kanske kan sätta ihop det till... Det är 6,500 fattiga. Ja, exakt. Är den på? Ja, den är på. Tja, vloggen. Tja. Du är blondinbälla, vet du. Jag tror inte så man ska göra, men det blir något. Jo, men jag tror, jag har sett... Vad har du sett på jag har sett på video att man... Definitivt är någonting sånt här man ska göra. Jag får inte in någon. Vänta, jag måste hitta hål. Ska vi höja motorn? Han kommer. Ja, som ni ser så kan vi ingenting. Det visste de redan. Det ser så proffs ut, men du kan inte redigera, det är det det handlar om. Du kan inte skruva, du kan redigera. Vänta bara tills jag berättar historien om den här kopplingen. Han är typ inne. Han är typ inne. Det går bra i tisdag. Där kom man! Så har man glidit rätt eller av. Jävlar vilket sprut, det är långt då. Ja, det var bra fart den där spruten nu. Det är skönt när det är lite tryck som bara... Så, äntligen. Kanske. Kik nu när vi stup i någonting annat. Mm. Den här dagen har gått så jävla smidigt hittills, så att det är... Tunneln är för liten. Vi har haft i det här en gång, tunneln kan inte vara för liten igen. Den har krympt i tvätten. Igen. Ja, igen. Ja, det här. Åh, oh, det blir laxskador. Jag ser inte den här sidan, kan... Jag ser igen. Tänker du med igen om det då? Kan vi få lite engagemang? Ja, det tar inte igen. Nej, man så bra då. Nej, vi kan inte vrida. Vi kan inte bara sänka så det här hamnar under. Jo, men den här grindruren är över. Men det hamnar den också. Ska jag köra fullt? Nej. Det kan du kanske, Tommy. Om du, vänta, kan du komma lite åt ditt håll? Vänta, om jag gör så här. Och du tänker fortfarande inte hända på det. Nu är det stort då, menar du här? Ja, det är det. Det varierar. Ja, nu är det inget stort alls. Nu är det stort. Ska jag ratta bakåt lite? Ja, sänkan. Bilen rullar. Krossa den då. Ja, men det är okej. Okej, nu kan vi komma bakåt. Eller så tar vi bilen framåt. Ja, det gick ju. Jag tror vi måste göra en typ någon konstig trippelvinkel. Nej, vill vi inte ha på fuel rating. Mickes konstiga trippelvinkel är missande saker. Ner. Vi måste få se, nu måste jag tänka till. Micke, ja, vi måste ner definitivt. Ja. Kan jag lyfta på någonting? Om vi står här bak så ser det ut som att du penetrerar din motor. Ja, det har du. Du ska se när vi monterar lådan. Jaha, ja, nu står vi på framgångsparken. Tänk på givaren, Micke. Ja, just det. Ja, den ser jag inte ens. Ja, vad händer? Då ska vi egentligen det vi vill göra. Ska du ha boxen på tunneln? Vilken boxen så du vet, ja. Kom åt så här och slangar. Ja, bra. Ja, trots att motorn ska baka en halv meter. Ja, fan. Då så. Vi tar domkraften och sätter på lådan så vi kan ta bort den här bakre stroppen. Får du ens in domkraften nu? Nej, det gör jag inte. Har vi inte någon? Nej, vi har inga andra färger. Testa på din då. Ja, men det måste ju ändå vara chill. Det måste ju gå med den där på framgångsparken. Ja, det gick. Vänta, då sätter jag han här någonstans. Så vi kan skjuta in det igen. Nej. Vadå nej? Nej, den tar i barken. Träklossen då? Om det går trä från sidan. Ja, den är ju för hög. Men jag tror jag kommer åt härifrån. Om du vill klara av det. Ja fan, kik här. Ja, barken. Ja, jag vet inte. Sådär va? Måste sänka domkraft. Lämmar. Han är så jävla nära. Ja, det, är. Det är så nära. Nu. Så. Så att det gick. Det var svårt för att köra originalmotor och originalkaross. Ja, det är så tråkigt. Det är så nära givaren. Vad är det för givare? Fricken. Ja. Den vill vi inte drubba. Nej, den vill vi inte. Den bor där. Ja, men det är det här snöret som är... Det går inte. Det går inte att ta bort det nu då. Åh, jo!
Jo, det går det visst. Ja, men då kommer han sitter ju bara på ena sidan fram. Ja, nej, faktat. Vi tar en till domkraft, sätter han på tråge. Och sen skjuter vi in båda domkrafterna bara. Mm. Ja, nu kanske han lite sving till marken i alla fall. Om du har sett lite spänt på. Lite till. Perfekt. Så, nu är vi fri i det där jävla snöret. Men det borde bara gå och... Jag tror jag fortfarande vill upp lite. En sån? Ja, här vill jag. Om du lyfter upp den lite grann, Tim. Lite till. Ja, nu. Han måste ner på den här. Ja, nu står han inte på röda domkraften längre. Nej, han måste ner på den här. Ner? Ja, för den han tar i tunneln. Ja, men den röda domkraften är inte emot längre. Nej, men ta bort den då. Ska vi ta bort den? Om han inte är emot längre, då gör han väl ingenting. Ja, är du beredd då? Ja, då. Så. Ska jag sänka på riktigt? Ja. Ja, nej, stopp. Okej. Okay. Vi står på någonting. Vart ska vi parkera motorn nu? För han står på någonting. Ja, domkraften, men den är i botten. Ja, jag når inte. Vänta. Kan du sikta, Tommy? Ja, typ det tror jag. Nu står han på bulten, tror jag. Ja, precis. Ingen, jag lovar ingenting, men det säger jag. Nej, men... Nu ska vi kunna rycka den här. Jag vill inte flytta hela. Händer det någonting? Mm. Om du gör för det så får jag bara när klockan borta ifrån. Ja! Du står på lagplossarna bak. Okej, bra tydligen. Förbannat. Sänka. Ta nu. Sänka. Ja. Wow, på gäng! Ja. Så så. Fan vad problemet. Vems dumma idé var det här? Det var bara din. Tack. Jag sa, nej Micke, du kommer inte gå och stoppa en motor med låda hela tiden. Det gick ju vad som helst. Ja, jag ser det. Behövde bara fyra domkraftar, en travers och tre pers. Du hade säkert inte gjort. Fick Micke ställen till golvet. Ja, precis. Nej, det ser för jävligt ut av den. Åh, förbann. Så, som ni ser, jag lite smått döende då, men jag har inte tid att inte vara här, så att vi fortsätter. Så, sist såg ni, vi fick tillbaka motorn i bilen, och innan vi tog oss dit var ett fantastiskt problem. Så det började med att jag skulle beställa en koppling tillsammans med typ sista beställningen jag gjorde, alla stora grejerna. Jag valde att inte göra det, för att, well, omständigheter gjorde att jag behövde beställa det från ett annat ställe. Och det tog, först och främst tog det lång tid för beställningen att ens bli gjord. Inte på grund av någonting som vi kunde kontrollera. Det tog lång tid för beställningen att ens bli gjord. Sen tog det ännu längre tid för beställningen att ens bli ivägskickad. Och... Och jag komprimerar historien väldigt mycket här nu, men redan vid det laget så var vi i behovet av kopplingen i princip. För att planen var, jag ville köra en 765, och ni som har använt 765 vet att den är, den har ett högre avstånd, eller vad man ska kalla det, än en vanlig tryckplatta. Så man måste svarva ner ytan som tryckplattan ligger mot, så att man kommer närmare lamellen. Och jag kunde inte hitta någon riktig data om hur tjock lamellen som jag skulle köra med var. Vissa sidor var att den var viss tjock och vissa sidor så att den var viss tjock, och sidan jag beställde från sa inte någonting. Så att jag behövde få hem lamellen så jag kunde mäta hur tjock den var. Så jag visste hur mycket jag skulle svarva av för att få 765 och hamna på rätt inpressningsmått. Som sagt, efter cirka 2 månader, äntligen allting hemma, gjorde... Jag vet inte om ni kommer ihåg på svänghjulet, så är anläggningsytan på svänghjulet är inte en hel yta, utan det var några distanser liksom som man bultar till.
jättesmidigt. Då kunde jag bara skruva löst distanserna, få distanserna nedsvarvade och sen skruva tillbaka dem. Så jag, i slutändan fick jag de där distanserna, fick allting klart. Satt där och skulle montera ihop det. Och då inser jag att tydligen är 765 större i omkrets än, nu tänker jag fortsätta använda en vanlig tryckplatta här. Någonting som jag personligen tycker borde vara utskrivet när man köper den, men ja, jag vet inte, tydligen förväntas man veta att hur stor omkretsen på olika tryckplattor är. Men det gjorde ju att 765 gick inte att använda med det svänghjulet. För jag kan inte göra tryckplattan mindre och jag kan inte göra svänghjulet större. Så just det här kittet, adapterkittet för BMW-lådan som jag använder, säljs på deras hemsida med en Sax 243. Och det är väl typ, så som jag har förstått det, då är 765-man allra längst upp på berget med singeldisk kopplingar som man kan använda. Och sen är det 243-an strax under. Så det fanns ju inte så mycket att göra än att försöka hitta en 243 och ersätta den med. Och så hoppas på det bästa. Och som tur var, otroligt tur nog, så hittade jag ett kopplingskit med en 243. Typ 20 minuter ifrån. Och jag bor inte i Stockholm. 20 minuter härifrån är fortfarande i ingenstans liksom. Så det var inget mer att göra än att plocka upp den och skruva dit den. Men om ni kommer ihåg så väntade vi all den här tiden med att montera kopplingen från början. För att 765 måste vara, anläggningsytan måste svarvas av. Så nu har jag ju svarvat av de där distanserna som tryckplattan är monterad mot. Och nu har vi en 243 som inte är lika djup som en 765, vilket gjorde att nu hamnar den för nära istället. Så var jag tvungen att distansa ut den tillbaka igen. Nu är distansen inte ut 100% samma avstånd som vi tog av ifrån början, utan vi har ungefär 0,2 mm extra inpressningsmått, eller vad man ska säga. Vilket jag tror är fine med tanke på att bakaxeldelar vet jag rekommenderar att ta av 0,3 extra när man använder 765. Men i alla fall, så igår då gick vi från att vi skulle ha motor och låda i bilen till att det fanns inte ens en chans att montera lådan längre. Och sen tillbaka till att vi ska ha motor och låda i bilen. Och allt det här inom loppet utav ja, typ 5 timmar eller något sånt där. Så för en del så har ni ju inte märkt av något utav det här. För mig har det här varit ett 2 månader långt problem som slutade i total katastrof och sen typ kinda gick till sig. Förutsatt att det funkar, vilket är dagens uppgift är att koppla in broms och kopplingssystemet och testa så att det faktiskt ja, är fungerande. Men som sagt, det är måndag idag. Vi ska stå på utställning på söndag. Självklart kommer bilen inte vara 100% klar, men om bilen åtminstone är helt ihopsatt mekaniskt, då är jag nöjd. Så att det tänker jag jobba på nu. Det är något tal som har lindat det här. Egon, måste säga att det här är rätt orök. Ja, det är ditt ögonmått rätt. Ja, fan. Ska du ha haft den här verktygen nu? Mm, det har varit jättebra. Var är det då? Ja, det är avbrutet. Mm, varför är det då? Ja, därför metallen var hårdare än vad verktyget var. Ja. Och vem var det som upptäckte det? Ja, det var jag det. Oj, till och med linjerat. Amazing. Det är nästan som man kan tro jag vet vad jag håller på med. Skaft sinkade bultar ju. Ja, men jag ska byta ut allt det här mot
det här är ju bara en jävla runk för att sätta dit den. Micke på stöten! Fakta nacken! Mogge! Kan vi få 13? Hej! Kan vi ligga? Okej. När? Men ge mig 13 först. Fick vad vill man ha? En hylsa, en spärrskaft? Nej, två spärrskaft då. Eller två nycklar bara. Jag tar den enda storlek som inte är i hyllan. Kikgängsåsen. Vad inte det? Det var 13. Om man säger så här. Antingen funkade låsningen på den där muttern jävligt bra eller så. Så. Just den här kanske man måste. Den här skulle jag ha borrat fast på insidan, för annars kommer det här vara en grej. Mm, det beror på. Vadå det beror på? Är de här hålen för att du faktiskt ska göra statter emellan? Ja. Ja, då borde ju det lösa problemet. Ja, där är vingen, klart. Nej, här är vattenpass. Vill du se hur snett det är? Har du kollat hur snett bilen är? Nej, det har jag inte. Kolla det först. Originalvingen jag var. Ja. Den är typ på höger sida. Du är så dryg. Ja, han är ju rakare än vad. Rakare än vad bilen är. Då tar de ut varandra. Det är inom späck. Inom späck. Nära nog. Nära nog. Är det nu monterar neon i originalvingen? Mm. Bara bromshus. Ska jag gjort nära clear och sen lagt LGB-slingor igen. Mm. Här är ingen skit alls. Ja, det här är perfekt. Och sen då får jag fästna, bygga fästna på den här så den kommer upp. Lite gamba. Ja. Eller när man kollar så här, man bara fan vad vingen sticker ut, men det framvagnen som kommer bredare.